Varmt välkommen till Debatt i Lund, du som följer oss direkt hemma via tv eller skärm, och mycket välkomna alla ni som kommit till stora salen på Grand Hotel. Här är fullpackat ikväll, jag hoppas att syret ska räcka. Debatt i Lund arrangeras av Lunds universitet med extra och mycket välkommet stöd från samhällsvetenskapliga fakulteten, och jag heter Lars Mogensen och är journalist. Vi vill att de här kvällarna, Debatt i Lund, ska vara någon form av intellektuell debatt och ett rationellt rotande i tidens ting och svåra frågor. Och ikväll handlar det om utopier. Varför då? Jag gissar att alla ni som är här och ni som tittar har egna uppfattningar om det, men jag tänker att bland annat därför att världen i många avseenden står och väger mellan diametralt olika uppfattningar med hur ett samhälle ska styras, om individens frihet eller de stora framtidsfrågorna. Och frågan är, behöver vi utopier? Behöver vi någon slags vinnande visioner att ta fäste mot, sikta mot, för att försöka tänka på någonting annat än exakt det som vi känner till, det som vi har framför näsan? Eller blir utopier per automatik någon slags förfärliga labyrinter som tar oss rakt ner i den här mardrömslika kaninhålen? Någonstans däremellan kanske det finns ett uns av sanning. Vi har en för kvällen välvald panel som ska hjälpa oss att rota i detta. Vi har Nina Björk, Lena Andersson, Svante Nordin och Johannes Stripple. En varm applåd för dem också. Jag tror inte att panelen behöver någon jättemycket presentation, men mycket kort. Nina Björk, författare, samhällsdebattör. Hennes senaste bok heter Medan vi lever, kom på sensommaren. Lena Andersson, likaledes författare och debattör, krönikör, har en ny bok på gång om Ester Nilsson som kommer i dagarna. Jag tror att det är många av er som har en relation till denna Ester. Svante Nordin, idéhistoriker, professor emeritus här i Lund, har skrivit hyllmeter om politisk filosofi, idéhistoria. Hans senaste bok heter Världsandens partisaner. Var nominerad till Stora fackbokspriset 2023. Och så Johannes Stripple som är statsvetare här i Lund och som är intressant av flera olika anledningar, men bland annat för att du använder framtidsvisioner eller utopier, kanske man nästan kan säga, för att liksom försöka få människor att föreställa sig andra framtider. Nog snackat av mig. Utopier kan förstås på många olika sätt. Jag undrar, Nina, hur tolkar du ordet utopi? Jag tänker att utopi är en grov skiss av det samhälle vi vill möjliggöra, och en slags kompassriktning. En kompassriktning, ja. Mm. Lena? Ja, du frågade om de behövs, och jag tänker att det behöver man inte ens fråga, för så fort man ser någonting som man tycker skulle kunna göras på ett annat sätt, så har man fröet till en utopi, kan man säga. Alltså jag förknippar det ganska mycket med ideal. Alltså att man har ett ideal. Om man till exempel tänker på politiska partier, så behöver man ju fråga sig, för att förstå vad de säger i skogen av förslag, att vad är det här partiets utopi? Alltså hur ser deras ideala samhälle ut? Och det kan ju vara väldigt fruktbart för att bedöma, är de nu på väg bort från den eller mot den, eller hur ser det ut? Så att det är knutet till ideal för mig. Men tror du att de flesta politiska partier, om vi bara stannar där, har varje parti liksom någon slags utopi? Jag tror de måste ha det för att kunna vara ett parti. Om man är socialdemokrat måste man till exempel fråga sig varför man inte är kommunist. Om man är folkpartist måste man, eller brukar jag undra, vad är det du inte är? Är du inte socialdemokrat eller är du inte moderat? Så man kan orientera sig. De är inte ens folkpartister längre, de är liberaler. Ja. Okej, Svante Nordin då, en utopi, vad är det för någonting? Ja, det kan väl vara, antingen är det ett politiskt projekt, det är någonting som man vill förverkliga.
med våld eller utan våld. Och det är utopi den mer problematiska meningen. Och sen finns det ju utopier en mer oproblematisk mening där utopier är drömmar, föreställningar och förhoppningar, ideal, idéer om vad som skulle vara rättvist och orättvist. Det är den lite mildare varianten av det utopiska och också den existentiella varianten, för att vi människor är ju någon sorts kontrafaktiska djur. Vi föreställer oss alltid sådant som inte är faktum, sådant som inte finns någon särskild stans, och det måste vi göra så länge vi vill förbli människor. Tack. Och Johannes, hur tolkar du utopi? Ja, när jag har jobbat har jag ofta försökt skilja på utopism och utopiskt tänkande. Och utopism är lite mer det här föreställningen om ett perfekt samhälle, idealen liksom. Medan utopiskt tänkande är mer ett förhållningssätt, en kritisk metod. Och där är jag mycket mer hemma i utopi som en kritisk metod, ett sätt att ifrågasätta det vi har idag och hur det skulle kunna göras. Så det innebär inte att det finns ett slutmål, ett idealtillstånd, eller? Nej, precis. Om utopiskt tänkande är mer att inte sträva efter mot tydlig plan mot ett idealtillstånd, utan istället ett ifrågasättande av det som vi mycket mer processinriktat och det vi har. Ordet utopi kommer ju, om jag inte har fel, av den engelske 1500-talsförfattaren Thomas More som skrev Utopia 1516. Från grekiskan en plats som inte existerar, ett slags ingenstans. Men hjälp oss, Svante, du får börja som den idéhistoriker du är och det uppslagsverk som du är. Om vi bara målar upp några av de stora utopierna som har präglat tiden fram till nu. Ja, man kan väl säga att utopismen har, som allting annat i den västerländska idéhistorien, två rötter. Den ena grekisk, den andra judisk kristen. Och den grekiska roten, då är du tillbaka i Platon och Platons staten och Platons försök att skapa en bild av vad är rättvisa genom att måla upp en icke-existerande stad eller stat, en stad i orden. Hur skulle den absolut rättvisa staten se ut? Den skulle styras av filosofer och den innehåller en del socialistiska inslag och så vidare. Och det där tar sen Thomas More på 1500-talet över, och då är det en ö i världshavet, en sorts resa i den tidens anda. Den utopiska ön, där är allting absolut rättvist, det är också socialistiskt, det är väldigt jämlikt och det är väldigt välordnat och så vidare. Också en idealbild. Och tittar vi å andra sidan på de judisk-kristna rötterna så kan man säga att den ursprungliga utopin finns i Första Mosebok. Det är paradiset, det är Edens lustgård. Det där som Adam och Eva sabbar på inrådan av ormen. Och sen har vi ju alla varit landsflyktiga och är fortfarande. Så gick det som det gick. Så gick det som det gick. Men hoppet lever, nämligen i sista boken i Bibeln, Uppenbarelseboken, alltså att Guds riket ska komma tillbaka, Kristus ska komma tillbaka, 1000-årsriket ska styra oss. Det är det apokalyptiska draget i utopismen. Och sen finns det då en massa andra utopier däremellan. 1800-talets utopister, Charles Fourier, lite Schlaraffenland liknande. Det finns till och med svenska 1700-tals utopister som Hans Bergeström. Det finns 1800-tals utopister som Nils Hermann Kviding och så vidare. 1900-talet utmärks inte av utopier utan av dystopier. Huxleys Du sköna nya värld, 1984 av Orwell, Karin Boyes Kallocain. Det kan vi ju diskutera, varför är vår tid mera dystopisk än
utopisk. Men visst fanns det utopier under 1900-talet, man tänker sig socialismen eller för den delen fascismen som utopier, eller? Ja, det har du absolut rätt i. Jag tänkte mera på berömda författare till utopiska böcker. William Morris, Ljus från Nowhere från 1890-talet är en av de sista så där väldigt kända. Sen finns det, precis som du säger, implicita utopier både i kommunism och i fascism och i miljörörelse och andra rörelser. Är det någon som vill komplettera med 1900-talets utopierna? Lena? Ja, men jag tänkte på det, haka på här, alltså att de litterära verken blir dystopier under 1900-talet har väl att göra med att de kommenterar de verkliga utopierna som man lever i eller som man har omkring sig. Det borde väl finnas ett samband där. Att Sovjetunionen är då en slags utopi som har förverkligats och även andra samhällsmodeller som man aldrig har sett förut. Alltså den genomförda demokratin kan man ju säga ändå att det blir på något sätt. Så att hela utopitanken som förverkligat projekt är ju i svang. Och då blir litteraturen, då hittar den ju avigsidorna med det. Joachim Fest, den tyska historikern, skrev 1989 en bok där han sa att 1989 det innebär slutet på den utopiska tidsåldern. Och då menade han väl just att de totalitära ideologiernas utopier, de tror man inte längre på efter 1989. Och nu går vi in i en icke-utopisk tidsålder, tänkte han. Tänkte han sig det, samtidigt som Fukuyama skrev om att historien var slut också. Precis. Ja. Men du var inne på Lena, demokrati som en utopi tror jag, men var liksom rösträttsrörelsen, den tidiga rösträttsrörelsen, den tidiga kvinnokampen, var det också utopier eller? Nej, jag menar inte kanske att det var en utopi, men det var ju nya samhällen som vi aldrig hade sett förut som kom då under 1900-talet, alltså för 100 år sedan. Det var nya filosofiska tankar, det var även socialdemokratin är ju en slags förverkligad utopi då. Va? Jag menar att de förverkligas i verkligheten. Tidigare så var det just tankar man drömde om. Men här höll de på att förverkligas och då författarna ser ju då genast baksidorna. Men man tänker att det krävs en revolution eller någonting jättestort för att en utopi ska förverkligas. Så skulle ju inte till exempel kvinnorörelsen eller feminismen sägas ha kunnat vara en utopi. Men jag menar att feminismen har egentligen varit en revolutionär nästan. Alltså när man tänker på resultatet, vilken skillnad det har blivit i kvinnors vanliga liv, en vanlig dag jämfört med för inte så himla länge sedan, så är ju det en enormt stor förändring som naturligtvis har förebådats av Wollstonecraft 1700-talet och Simone de Beauvoir och så vidare, och John Stuart Mill, men som vi inte tänker på en färdig utopi och som vi kanske inte heller tänker på som att det har skett en revolution. Johannes och sen Svante. Medborgarrättsrörelsen i USA eller feminismens framväxt, om utopi är utopiskt tänkande istället, då är det mycket lättare att se den sortens rörelser som precis sätter upp någonting som skär sig mot de rådande normerna under sin tid. Liksom. Så när Martin Luther King säger liksom, I have a dream, så är inte det ett perfekt utopiskt samhälle han uttalar, men det är ett form av utopiskt tänkande som sätter fingret på något och som gör det möjligt att precis i den där man då står där kan man börja jobba för ett samhälle som i någon mån uppfattas som bättre utan att man för den skull vet vad slutmålet för den är. Liksom. Så utopiskt tänkande fångar in mycket av de strömningarna tycker jag. Sen på tal om litteratur så gör ju sig inte utopin som skönlitteratur så bra. Det har ju många försökt skriva den, men det blir ofta väldigt den är tråkig. kassig. Ja. Det blir ju att någon frågar, men hur gör ni här? Jo, vi tänker så här att de handikappade de ska också få äta fast de inte... Alltså så blir det föreläsning, så det blir inte så bra som skönlitteratur betraktat. Nej. Svante? Om jag får lägga till denna inventering någonting så kan man ju också tänka på de teknologiska utopierna eller dystopierna. Alltså hur
den digitala revolutionen, den kommande i vardande varande AI-revolutionen, genmanipulationsrevolutionen och andra skapar en helt ny värld som man antingen kan jubla åt, alltså transhumanismen, att övervinna själva den mänskliga rasen eller arten till någonting annat och mycket mer härligt, eller också tvärtom. Här är det helvetet som nalkas. Ja, men du är ju inne på vår tids stora utopier eller berättelser, transhumanism, teknikoptimismen. Har vi några andra, vilka är de stora berättelserna eller visionerna nu? Utopierna? Den stora utopin nu är väl att vi skulle kunna bevara samhället som det är nu. Alltså att i all så lång tid vi kan tänka oss framåt så kommer vi fortfarande ha internationella valutafonden och fossila bränslen kommer att driva vår ekonomi. Vi kommer ha kexchoklad. Alltså att behålla status quo är väl liksom en ganska... Vi tänker inte på det som en utopi, men det är väl efter någonting som de flesta ändå... Det är svårt att tänka sig något helt annat, samtidigt som vi vet att det är ganska orealistiskt och aldrig någonting tidigare skådat att allting bara skulle bestå. Men jag tycker att det är en stark outtryckt utopi, så som vi agerar politiskt. Jag tycker det är precis det. Jag ser 4 stycken dominerande utopier på det sättet. Och det är den här teknologiska transhumanismen som är en. Och ekologismens föreställningen om kanske om nerväxt är en. Sen har vi en auktoritär dröm om ett samhälle, dröm tillbaks, och sen så en neoliberal utopi i globalisering. Så de 4 skulle jag säga har varit dominerande i alla fall. Vad säger du om Ninas kexchoklad då? Alltså att vi fortsätter... Det är ju förfärligt. Tänk att kexchoklad. Nej, men alltså idén om att vilja kunna leva så gott som vi gör i vår del av världen och fortsätta med det utan några större bekymmer. Nej, men det är en av de 4. Den idén om att vi behöver drömma om ett samhälle som är organiserat på ett annat sätt, med rötter delvis i ekologi eller postkapitalism och så. Den är en ganska tydlig utopisk strömning eller utopiskt tänkande idag. Mm. Frågan är om inte Joakim Fest fick rätt, eller mer rätt kanske än Fukuyama. Historien tog inte slut, men utopiernas tidsålder tog slut 1989 och det har inte kommit sedan dess. Ja, Nina säger då att allting ska fortsätta vara som det är. Men om vi underkänner det så är det ingen utopi. Då kan man fråga sig, har det kommit fram några stora utopier? Ja, den teknologiska möjligtvis. Men det är ju inte vad gemene man drömmer om, utan det är somliga nördar som tror på transhumanismen. Den libertarianska utopin, ja men den är väl skrinlagd vid det här laget. Det finns ju inga längre som tror på detta. För 20 år sedan kanske. Men alltså det finns en saknad, brist på utopi. Men kan man inte säga att det har blivit en slags individ, alltså att utopismen har flyttat in och blivit... För jag tänker så att till exempel om en unge kommer hem och säger jag vill bli fotbollsproffs eller YouTube-stjärna eller så ska man inte som förälder säga det är väldigt stor sannolikhet att du inte blir det. För kolla här, det är jättesvårt att vara realistisk och så, utan inga drömmar är för stora, du kan bara du vill och bara fantasin sätter gränser. Och så där säger vi en sak, men sen om någon säger så här, men vi kanske inte behöver arbeta 8 timmar, vi kanske kan ha 6 timmars arbetsdag. Och det där är bara utopiskt tänkande. Alltså det är väldigt trevligt med privata utopier, alltså att någon enskild föreställer sig orealistiska saker, men det är väldigt hårt på det politiskt kollektiva planet. Hård gränsvakter mot utopiskt. Jag har gått över från kollektiva till individuella ideologier. För jag menar förr så kanske inte föräldrar osannolika saker på det. Alltså de var inte utopister för sina barns räkning. Nej, okej. Och här då Johannes nämnt idéer om nerväxt, neoliberalism och teknikvisionerna. Nina pratar om det samhället vi har som en utopi, att vi kan fortsätta med det. Lena? Jag tycker att vi har levt i en utopi ganska länge nu, som kanske 15 år eller mer, jag vet inte.
som har handlat om den här rättviseidén om att man ska, alltså som kallas för inkludering, att man ska utradera alla effekter av olikheter. Jag menar, jag minns, man lyssnar på det offentliga samtalet, så har det varit otroligt starkt, alltså ett mycket starkt drag. Jag minns jag lyssnade på ett radioprogram för några år sedan bara där, som hette någonting med funko någonting. Alltså funktionsnedsättning. Som på skämtsamt allvar pratade om att det var orättvist att det fanns fjäll för att alla kunde inte bestiga dem. Det tycker jag har varit ett starkt drag. Jag tycker MeToo är en utopiskt tänkande. För att man aldrig mer ska behöva ha ett dåligt samlag. Ja, det var inte dåligt samlag. Ett ofrivilligt samlag. Det har varit en glidande skala mellan dem. Absolut. Nej. Jag tycker MeToo var en utopiskt tänkande. Jag tycker vi har haft flera sådana rörelser i samtiden som har just varit det här att alla naturliga orättvisor ska utrotas för att slutsumman ska bli rättvis, så att säga. Och rättvis betyder likadan, att man har likadan. Ja, men i den kan det nästan ligga att man förnekar naturen. Alltså, vissa är snabba i huvudet eller snabba i kroppen, och vissa är inte. Eller man har ett visst kön eller man har en viss hudfärg. Och om man tror att det i sig är diskrimineringsgrund eller förtryckande, så vill man nästan säga att det inte existerar, eller att vi inte ska tro att det har några... Och vi ska hudfärg har kanske inte så mycket mer konsekvenser mer än D-vitamin eller någonting, men kön eller funktion har sin kropp, det har ju betydelse liksom. Och man är så rädd att det blir till... Det behöver inte... Alltså någon slags orättvisa är det, eller inte orättvisa är det inte, men någon slags... Det är ju tråkigare att inte kunna gå än att kunna gå, men mer... Hur mycket det leder till är ändå politiska beslut, men att vi nästan vill förneka naturen för att vi tänker att det är diskriminerande att säga eller att veta vissa saker om oss. Men ambitionen har ju varit att utjämna det där. Då. Ja, det tycker jag har varit en starkt utopiskt drag under ett antal år nu. Men det har inte förverkligat. Om jag uppfattar det rätt så MeToo till exempel, dåligt samlag eller ett ofrivilligt samlag, där är ni inte överens. Men vad ni talar om båda två är ju att det handlar om individen väldigt mycket, individens möjligheter och begränsningar, och att det är där i som utopierna ligger, eller? Ja, det är väl så det formuleras, ja. Att individen ska... Alltså det är en slags omtolkning av liberalismens individuella friheter och rättigheter, eller snarare rättigheter då. Att individen man har rätt till alltså man har rätt till jämlikhet, och jämlikhet tolkas som samma utfall, kort sagt. Det är mycket utopiskt. Svante... För att inte säga dystopiskt. Ja. Nej, man kan ju vrida och vända verkligen på det här begreppet utopi, och man kan naturligtvis tänka så som Lena är inne på. Alltså en utopi som inte är ett bastant politiskt projekt som ska förverkligas med revolution och så, utan en utopi som mer är att man föreställer sig mera naturrättsligt i stil med John Rawls eller Jürgen Habermas i Platons och Kants efterföljd. Alltså en naturrättslig ordning, ett rättvist samhälle. När man talar om mänskliga rättigheter så är det ju, som man har gjort väldigt mycket under de senaste decennierna, så kan man ju uppfatta det som en sorts utopi i orden. Själva föreställningen att det finns någon sorts i världsordningen inneboende mänskliga rättigheter. Det är ju en ganska grunddjup metafysisk föreställning. Den kan ju i sig uppfattas som en typ av utopi, en väldigt onaturalistisk, orealistisk utopi. Att det finns, förutom det som existerar i tid och rum, en sorts ideell världsordning. Det kan ju uppfattas som ett utopiskt tänkande. Okej. Ja, Lena, då, i så fall kan jag hålla med dig. Ja, men det är nästan alltså, att prata om mänskliga rättigheter, det är väl lite som ett performativ. Alltså, vi säger alla människor är födda fria. Vi har de här rättigheterna, det har vi ju inte.
Alltså, det är ju inte så. Vi kan inte ha någonting som vi inte bestämmer, men att man säger det så nu har vi gjort det. Nu har vi mänskliga rättigheter och nu kan vi. Men det är klart att vi inte har i någon ursprunglig mening. På så vis blir liksom FN-stadgan, Nina, också i sig utopistisk, kan man säga, att alla människor är födda lika och lika värde och lika rättigheter. Ja, den de säger siktar det mot som någonting. presens, men det skulle ju kunna vara vi ska skapa ett samhälle där i världen, i naturen är det inte så, men vi ska skapa ett samhälle där det kommer att vara så att alla kommer att vara födda fria och jämlika. Ja. Men vi har ju det i form av alltså, likhet inför lagen. Kanske vi inte lever upp till alla gånger, men det är ju formella rättigheter trots allt. Det är inte bara att vi borde... För om man lämnar det formella, då hamnar man ju i det här att vi måste asfaltera fjällen och helst ta ner dem. Alltså, så fort man lämnar det som är formellt så blir det ju... Då hamnar vi ju i detta med att det får inte vara några utfallsskillnader. Men det kanske är så att det finns utopier, eller så här, kanske det är att utopier ska handla om ett samhälle. Hur har vi det med varandra? Hur gör vi med de här eviga frågorna om ägande och vad ska vi göra med barn och reproduktion och bla bla. Det finns vissa saker som är konstanta i mänskligt liv liksom. Och sen det finns det utopier som handlar om inte ett annat samhälle utan en annan värld. Och där kommer väl det som du pratar om, de här religiösa föreställningarna in. Alltså att man tror att världen kan vara bättre så att vi kan leva lyckligt efter döden eller... och då kan vi ju aldrig, alltså det är fantasi, det är science fiction, det kanske är religion och det är något annat än ett samhälle. Och transhumanism kanske är att man drömmer om en annan värld, liksom. Att vi skulle kunna vara bara hjärnor och ladda upp våra hjärnor i molnet. Och så. Jag tycker det är lite orealistiskt rent, ja. Som kanske samhällsutopier kontra andra världutopier är en. Men han Fourier som du nämnde, han är ju känd utopist, men han har ju sånt där att lejonen, när det är det jättebra samhället som han skriver om, då kommer inte lejon att vara lejon utan då kommer de vara antilejon och då är de jättesnälla och hjälper och är som transportörer åt människor och de springer så snabbt så man kan äta frukost i Paris och sova middag i London eller vad det är han skriver. Och, ja, han har jättesådär så att det är verkligen inte bara, fast han har ju ett annat samhälle också, ett socialistiskt samhälle där man, med gemensam egendom och så, men också de här helt... Jag tror inte att vi någonsin kan skapa antilejon. Så där är det både värld och samhälle då, som är i hans skrift. Ronny Ambjörnsson, en kollega till dig, Svante, skrev Fantasin till makten som handlar om utopier där han konstaterar att de tänkta utopiernas samhällen tenderar ofta att bli totalitära. Utopisten söker bygga in mekanismer för att förhindra förändring. För att har man en klar idé så vill man ju att det är den som ska gälla, ingenting annat. Det dyker ofta också upp någon form av hemlig polis i utopier enligt honom. Det är kanske en viss sorts utopier, eller? Ja, alltså det finns en gammal dröm om det syndfria samhället. Edens lustgård var ju ett syndfritt samhälle och sen vad Eva och Adam gör, det är ju att de syndar och då blir de utdrivna. Och man kan säga att väldigt mycket av den offentliga debatten, inte minst i det moralistiska Sverige, handlar ju om att fördöma människors synder. De kan, av massa olika slag, ekonomiska, sexuella, alla möjliga synder. Och där finns ju också en sorts dröm om det syndfria samhället där alla är från morgon till kväll helt och hållet moraliska. Är Sverige ett moralistiskt samhälle? Ja, men visst i allra högsta grad. Och den offentliga debatten är ju det. Absolut, det är Luthers lilla katekes i moderniserad version och tillämpad. All svensk offentlig debatt handlar om att fördöma synder. Vad säger ni andra om det? Ja, jag håller med. Och skälet till att det blir totalitärt när man har en utopi så här så är ju att man har hittat det rätta. Och så fort man har hittat det rätta så måste man ju slå ner på det som är fel. Och då finns det inget avstånd däremellan, så att säga. Det finns inget utrymme då för tveksamhet, tvivel, ambivalens, tolerans. Man kan ju tolerera något fast man ogillar det.
i frihetens namn exempelvis. Så det är därför det blir totalitärt, för att man vet vad som är rätt och då måste man gå åt det som är fel. Så det är ganska logiskt. Fast om man inte alls vet vad som är rätt så kan man ju inte navigera överhuvudtaget. Så jag tror inte att problemet är att jag tycker att jag har rätt och du tycker att du har rätt, utan det är hur vi, när vi upptäcker att vi tycker olika, hur vi förhåller oss till den åsiktsskillnaden. Och om man då säger, men det du tycker är ont och det jag tycker, alltså då blir det meningslöst. Då får jag säga, jag vill det här för jag tror att då kommer detta kunna vara. Är det ett mål du delar? Ja, kanske det är. Men du tror att vi kommer dit på ett helt annat sätt? Eller liksom... Jag menar som samhälle tycker det är rätta. För jag håller helt med dig, på individnivå ska man definitivt både veta vad som är rätt och om man kan klara av det, liksom, om man når dit någon gång. Och även kunna uttrycka det. Men jag menar som att samhället vet det. Alltså att som styrande vet det. Att lagen vet det. Det är ju också något typiskt för de här klassiska utopierna, Moores utopia och så, att människorna på denna världshavet utopia, de är helt och hållet moraliska. De gör aldrig något orätt och de spelar inga spel om tärningar, de förtär inte alkohol, de besöker inga badstugor. Man undrar vad 1500-talets engelsmän hade för sig på badstugorna. Man kan ju föreställa sig i sin vilda... Jag fattar inte varför det skulle vara utan nöjena är man under måltiderna läser man högt ur uppbyggliga böcker för de här utopierna. De går alltid och lägger sig 8:00 på kvällen allihop och stiger upp till trumpetstötar på morgonen. De går också klädda allihopa i ofärgade yllekläder och så. Och det är ju något som ligger i en sån typ av moralsyn ligger ju också i den klassiska utopin. Mm. Nu har vi gjort när av utopierna ordentligt och vi har pratat om att det dyker upp hemliga poliser om de skulle klä sig i färgade yllekläder eller eventuellt gå till badstugan. Då hemliga polisen dyker upp. Men grundfrågan här är ikväll, behövs utopier? Och jag kan tänka så här själv att man måste kunna föreställa sig någonting annat väl. Både som samhälle och som på individplan. Men man kanske sätter någon slags fälleben som det heter på skånska om man gör det. Jag vet inte, vad säger Johannes? Behövs det utopier? Utopismen behövs inte riktigt. Och jag håller helt med att utopismen blir auktoritär. Den blir någons perfekta samhälle som man kan hålla med eller inte hålla med om. Och det blir polis vid gränserna av det samhället, vilka passar in och inte. Men utopiskt tänkande som en kritisk process, det behöver vi mer än någonsin. Liksom. Och jag tror vi behöver de rummen där vi har möjlighet att tänka kritiskt om vårt samhälle på ett tryggt sätt. Det behöver vi mer än någonsin. Så vi behöver platser där vi kan tänka utopiskt, men vi behöver inte andras utopier på det sättet. Ja, men för du formulerar ju i ljudvandringar och i text och bilder så framtidsscenarier. Ja, du vet, framtid. Som handlar om ett samhälle långt fram i tiden där vi förhoppningsvis har klarat klimatförändringar och sådär. Och rätt mycket handlar om känslor eller att väcka känslor hos betraktaren, eller hur? Jag menar, om man tänker hur politisk teori och politisk filosofi har funkat så har den varit väldigt abstrakt och textbaserad och så här. Och då har jag tyckt det var en utmaning att istället ta med människor på en mer känslomässig, sensorisk upplevelse. Så att utopiskt tänkande kan då också vara lite mer av en konstnärlig upplevelse. Och när människor har varit med om föreställt sig någonting och gått in och liksom upplevt någonting i framtiden eller något som varit annorlunda, så kan de ju återvända till idag med lite andra ögon och titta på sin samtid med lite andra ögon. Så det handlar inte om mitt idealsamhälle i det, men att skruva lite på det som människor tar för givet. Liksom. Vad har du då för människosyn? För jag tycker att människouppfattning är ju väldigt väsentligt när man ska diskutera hur ett annat samhälle hur det borde vara. Om man har en syn att människan förändras eller är väldigt föränderlig eller att hon är ganska statisk. Hur ser du på det? Vi har ju tittat på utopier kring vad ett postfossilt samhälle skulle kunna vara, vad ett samhälle som inte genererar avfall, hur det skulle kunna vara organiserat, ett samhälle där vi inte producerar plast på det sättet, ett samhälle med
annan relation till skogen och liksom så. Så det är inte så att det startar från en specifik, utan människor kan ju gå in där och uppleva vad skulle det innebära för mig, för mitt företag, för min plats, för min stad och verka i ett sådant samhälle. Så jag sätter ofta, som en författare gör, ja men så här ser den här världen ut, hur funkar du i den? Hur är den? Sen får de ju återvända till sitt liv och sitt företag och sin organisation och de är med dem och brottas med det. För mig är det mer bara en metod och en process att hjälpa människor att tänka än vad det är att övertyga dem om någonting. Förutom att tänka kring vad ett postfossilt samhälle skulle kunna vara. Ett postfossilt samhälle. Men det du säger är inte... Jag vet inte, jag kanske har fel, Svante vet allting om utopier, men jag tänker att det är ofta samma teman som dyker upp från jättelänge. Alltså, ja, men och det tänker jag, de här sakerna som försörjning, familjebildning, ägandefrågor, alltså det är eviga frågor för att människan är evig. Och sen hur man svarar man på dem på olika sätt och sådär. Men så att det är utopier som egentligen då bara är, eller enligt en del bara fantasier, behandlar ändå nödvändiga saker, tror jag, för artvarelsen människan. Och de är de samma. Ja, jag håller också med om att de är de samma. Men det betyder också att vi kommer att reagera på samma sätt när det ställs inför en situation som vi inte trivs med eller tycker om eller vi känner oss instängda. Men om man kan ju tänka sig då att människan är så föränderlig att hon kommer en vacker dag inte reagera på samma sätt. Inför vad? Inför till exempel kollektivt ägande eller liknande saker. Eller att man inte man vet att det där får jag inte göra och man får inte leva ut sin potential och man får inte testa saker för det kommer ge avfall och liknande. Då kan man ju tänka så här, antingen jag tänker så här, folk kommer inte stå ut. Men man kan ju ha en annan uppfattning om människan och tänka nej, hon kommer anpassa sig till det och tycka om det och bli adaptiv preferens. Att hon kommer... Men när du säger, Lena, att hon kommer inte att stå ut, så förutsätter du att det kommer finnas liksom någon slags repressiv kraft i den här utopin, eller att individen blir kringskuren på något sätt? Eller? Själva idealet kommer att vara en repressiv kraft för att man ska göra så här och det ska inte bli det här och så kommer människan fortfarande att vilja ha nöjen och förlusta sig och göra saker som är slösaktiga och sådär. Men saker som är slösaktiga och sånt där, hur de där sakerna ser ut kan väl skilja sig, men att inte vara de här människorna som du beskrev som går och lägger sig 8 och allting är, man är god och ordningsam från morgon till kväll, det kanske aldrig kommer att ske. Men den där att man reagerar på, alltså, det finns, det är som den frågan du ställde, så tänker jag att det måste vara även nu. Alltså vi ställs ju inför, till exempel, de flesta tror på klimathotet, vi ställs dagligen inför en väldigt stor känsla av maktlöshet. Och vi står ut. Alltså, jag vet inte. Men det är för att vi inte vet vad vi ska göra. Nej, och det är egentligen jättefrustrerande. Om vi tänker på vad som utmärker människor till skillnad från andra djur, så är ju vi de som har planer och som Marx säger att ett bi kan göra jättefin, ni vet den här liknelsen, bästa bikupan, bättre än arkitekten kan göra, men arkitekten har ritat en plan först. Alltså det är det som är människan. Och när vi blir maktlösa och inte har en plan, alltså jag tror att vi reagerar på det, men vi kan inte peka kanske att här är min känsla inför maktlösheten eller inför att vi inte har kontroll. Eller hur tar de maktlösheten? Är det psykisk ohälsa? Är det att vi röstar på högerextrema partier? Är det att vi... Jag vet inte. Men skulle inte den maktlösheten kunna brytas i någon form eller botas med utopistiskt tänkande alla Johannes? Alltså att inte bara... fast han verkar ju inte gilla planer. Annars tror jag att det skulle kunna funka. Men om vi inte kan ha planer så har vi maktlöshet. Ja, men på riktigt, tycker du att utopi är ett viktigt redskap? Att kunna på något vis föreställa sig, inte kanske slutmålet för allting, men en tydligare vision av ett annat samhälle? Ja, och jag tror egentligen alla tänker det, fast en del delar den visionen vi har nu med 3% tillväxt till exempel varje år och så.
och en del delar inte det. Och de som inte delar det, då tänker vi det är utopi, det andra är inte en utopi. Men jag tror att nästan alla har eller det är nästan nödvändigt, åtminstone om man är lite intresserad av politik, att tänka sig det här, är det bra eller rätt väg att gå? Är det, liksom, annars blir man ju helt nihilistisk. Lena och Svante? Jo, jag märker hos mig själv en väldig ambivalens i förhållande till själva den här idén om utopin. Jag tror jag delar den ambivalensen med övriga i panelen. Men å ena sidan så att tänka sig en mänsklighet utan några drömmar eller förhoppningar, det är ju omöjligt, det var ju förfärligt. Å andra sidan, om någon tekniskt geni kunde erbjuda mig att avskaffa den här jävla mänskligheten och uppfinna en ny mänsklighet, en transhumanistisk mänsklighet med hjälp av genmanipulation, en syndfri mänsklighet där alla var snälla emot varandra, där alla var omtänksamma, där det inte fanns någon sexualdrift, där folk inte blev hungriga, där alla levde utan problem. Skulle jag vilja avskaffa den nuvarande mänskligheten för att ersätta den med en sådan transhumanistisk utopisk mänsklighet? Nej, för helvete. Aldrig i livet. Nej, men det är ju som att säga vill vi att mänskligheten ska dö, för vi kan ju inte, mänskligheten är ju som den är. Alltså det där är ju det som ska människor bli skalbaggar, det är lika liksom, nej det vill vi inte. Eller inget ont om skalbaggar, men alla ska inkluderas, ingen är fel. Johannes? Jag håller med om det som ni säger här. Att om vi inte har någon idé om något annat samhälle, så blir vi ju fast i det vi har bara. Och det är ju väldigt problematiskt om vi inte känner att vi kan göra något annat än det vi har. Så ett visst mått av någonstans att sträva mot, det tror jag är väldigt sunt att ha. För annars kommer ju det tomrummet, det tror jag det fylls sen. Då får vi mer dystopier och då får vi maktlöshet och en massa annat som tar det. Men kan inte dystopier också fungera som igångsättare då? Skrämma skiten ur oss så att vi får lust att göra någonting annat? Lite. Sådär säger forskningen. Men alltså hela vår politik går ju ut på att vi har, utopin är ju norm. Inget parti vill ha det som det är. Fast alla vill ha i grunden som det är. Ja, men de pratar om reformer. Och jag blir alltid förundrad över det där, för de som har haft makten i 100 år borde väl egentligen säga så här: nej, men jag är nöjd, stolt men inte nöjd, säger de då. Ja, det gör de ju. Alltså som det ständigt behövs reformer, därför att då skulle de väl svara så här: ja, men allt ändrar sig så mycket så vi måste ha reformer för det nya. Men det är ju på marginalen, ärligt talat, som det ändrar sig. Så att alla vill ju ha, våra partier representerar ju just det här, vilken sorts olika samhälle man vill ha, på ett ganska uttömmande vis. Nej, de vill ju ha samma. Ja, det är ingen som vill ha en... Men Nina, du vet varför? De skulle svara dig så här: det andra är provat. Ja. Jag vet att du inte håller med om det, att det är inte provat. Du har en idé i himlen som Sokrates hade. Det är jag, Sokrates. Men de skulle säga att det är provat, vi kan inte gå den vägen. Men det är en sak, då säger vi så här: vi kan inte göra på något annat sätt. Vi måste ha den ekonomin, vi måste ha en produktion och konsumtion som ständigt ökar varje år. Och inom den så tycker du att de är väldigt olika då, partierna. Jag tänker att det ganska i sig är så likt. Så för mig är det inte så att våra, är det 8 riksdagspartier uttömmer alla möjligheter man kan tänka sig ett framtida drömsamhälle på. Tack och lov inte. För jag tycker ingen av dem har liksom ett samhällsvision som jag tror är möjlig, även om jag skulle önska det. Nej, men det finns inte hur många sätt som helst att göra det på. Alltså. Det finns några olika styrelseformer. Det finns inte hur många men det som här helst. Det går att göra på ett annat sätt. Ja. Men alla är överens i de här partierna, och många andra är överens om att det kommer att bli hemskt. Men skulle du önska en tydligare eller en helt annorlunda utopi då än den som de flyttar på i decimalerna i riksdagen? Ja, alltså jag tror ju att det inte går att leva så här när vi inte har oändliga resurser. Vi kan inte ha
en vinststyrd, tillväxtstyrd ekonomi i det långa loppet. Så ja, jag skulle vilja att något parti tyckte så. En annan fråga, Lena. Varför går det inte att skönlitterärt gestalta en utopi på ett trovärdigt sätt? William Morris var en av de sista som försökte med sina News from Nowhere. Det blev inte trovärdigt. Han var en duktig konstnär, han var en filosof, men den boken kan man läsa om man är idéhistoriker, men knappast annars. Men det kanske inte är trovärdiga de vill vara. De kanske vill vara så en frö, liksom, en tankefrö. Jo, men det är ingen bra bok. Men svaret Nej, men som idéhistoriker kan man kanske tycka om den. Ja, det kan man absolut. Jag har läst den som idéhistoriker och skrivit Jag om har den. också läst den. Jag tyckte inte att den var så rolig, nej. Men jag menar, det kanske inte är utopigenrens... Alltså jag vet inte, det kanske det är. Men varför är det har man tråkigt? läst en, om det är Morris eller om det är Vad heter den? Moore eller vad det är, Backwards, så Spellman. har man läst några sidor så slocknar man på något vis av all denna präktighet. Ja. Svaret är ju enkelt. Skönlitteratur behöver konflikt. Ja. Och i en utopi finns det inga konflikter, eller? Nej, det gör det väl Men inte. måste en utopi vara präktig då? Måste den... Johannes, de är så präktiga och tråkiga utopierna. Jag vet att du inte vill formulera några exakta utopier, men jag antar att du inte försöker vara tråkig och präktig i ditt utopistiska tänkande. Nej, men det är precis det är ju det. Det blir ju präktigt som utopism, men som utopiskt tänkande behöver det inte alls bli det. Då blir det ju kritiskt och ifrågasättandet och spekulativt och fantasifullt istället. Och det som är tillåtande med att tänka utopiskt är ju just att det får vara löst i kanterna och fritt. Annars hamnar man i det som är mer visionerande, som är tydligt utmejslande och ett steg framöver när det tar. Men just att få... Utopin har ju det mycket mer tillåtande sättet. Ja, men tänk om det var så här. Den utgångspunkten med, och det är ju liksom öppnande istället, tycker jag. När man börjar prata om visioner så blir det mycket mer inlåst liksom. Men den utopiska startpunkten är mycket mer fantasifull. Någon här var inne på auktoritära regimer som uppstår. Skulle liksom antidemokratiska och auktoritära krafter vara en av utopierna i vår tid? Att det här med demokrati, funkar ju inte så jättebra, tycker en del. Riv ner skiten, vi tar om det från början. Stark man som bestämmer. Är det en utopi som lever? Jag skulle säga inte, därför att de som anklagas för det där, de anses vara oerhört demokratiska. De hyllar ju demokratin i tal hela tiden. Det är decentralisering, det är lilla människan, det är folket, det är sociala medier, antietablissemang. Så att det skulle jag inte... Jag tycker inte att det finns så många sådana som står för det öppet som en slags utopi. Nej, det var väldigt bra svarat. Det är ju helt sant. Det är ju rätt självklart. Men jag tänkte inte på det. Men det var, frågan är kanske felställd. Nej, men du frågade, men det är ju ingen som står för det. Det är ingen som säger. Vi tycker att folket är för dumt. Vi vill inte ha dem. Vi vill ha kanske en affärsman eller en filosof eller en allminnelig människa. Alltså det är ingen som... Nej, den är inte formulerad så, men har den kraften i sig då? Men det finns i det utopiska tänkandet konsensusidén. Alltså alla de stora utopisterna har ju tänkt sig att det finns en och endast en folkvilja. Och det är den som ska ge genomslag i utopin. Man tänker sig inte en utopi där olika läger slåss med varandra hela tiden, där det finns partier och olika åsikter. Utan utopin, idéhistoriskt sett, tänks ungefär som Augustinus tänkte sig Gudsstaten, alltså den postbabylonska staten där alla talar samma språk och där alla är eniga. Det är en del av det klassiska utopiska tänkandet, den här föreställningen om konsensus.
som jag personligen finner avskyvärd. Jag är aldrig enig med någon annan människa. Men å andra sidan, jag förstår ju att konsensus väldigt ofta behövs. Jag kan ju begripa förnuftsmässigt, även om jag känslomässigt vänder mig emot det. Men det där kan tillspetsas och där har du diktaturen då. Alltså, om du säger att demokrati är att alla tycker lika, så som volonté general hos Rousseau, okej. Då kan man vara både utopisk och demokratisk. Men om man säger att demokrati är när alla tycker olika och ligger i luven på varandra, ja, då blir det inte en utopi. Okay. Ja, det var något här nu, men det försvann. Okay. Men du frågade om det finns en idén om ett perfekt samhälle som är mer autokratiskt. Liksom. Och det tycker jag är en jättestark trend. Att det finns en idé om ett perfekt samhälle, och det samhället var något som vi hade, och det har gått förlorat och vi behöver gå tillbaka till det. Men det är ju ingen som står för det. Nej, men tankefiguren finns där. Och om du konkretiserar det då, är det i Sverige eller är det i världen? Eller? Ja, massa länder. Jo, vad jag skulle säga, jag kom på det nu. Det var den här gruppen då som känner sig som folket och antietablissemang och så. De är väldigt beroende, precis som väldigt många ideologier är, av att ha en fiende. Så det är ju fiendebilden som är det viktiga. Då är det etablissemanget i det fallet. Eller också har man någon annan. Om man har en annan uppfattning så har man en annan fiende. Så fort man har en fiende så får man ju mer sammanhållning. Det är en psykologisk naturlag. Men då tänker man sig att man ska besegra fienden och sen inträder utopin. Ja, jag är inte säker på att det kanske man vagt tänker jag. Men jag tror samtidigt inte man vill besegra fienden, för man vill ha den här fienden. Alltså Nej, jag menar i det mer klassiska utopiska tänkandet. Ja. Så idén om det klasslösa samhället hos Marx och andra, som är en sorts utopi, även om Marx förnekar detta naturligtvis. Men idén om det klasslösa samhället, det är ju idén att man besegrar fienden. Och sen uppstår det klasslösa samhället. Alltså det här att man eliminerar motsättningarna. Eller åtminstone de antagonistiska motsättningarna. Så behöver utopin sin fiende för att kunna berättiga sig själv? Ja, men då utopin är ju liksom, först besegrar vi fienden, sen kommer utopin. Först besegrar vi klassfienden och sen kommer det klasslösa samhället. Eller det finns ju olika varianter på detta. Det kan vara höger- och vänstervarianter. Men idén, tankefiguren är ju ändå det att fienden behövs nu, för nu är det kampens stund. Men sen segrar vi i den här kampen och då inför vi utopin, och då finns det, fienden är försvunnen. Om inte vi hade privat äganderätt av produktionsmedlen så skulle ju den klassmotsättningen och den alltså inte nödvändigtvis kapitalisterna, men det skulle inte finnas den klassmotsättningen längre i alla fall. Nej. Svante, du är historiker, men om du tittar framåt, hur ser ditt idealsamhälle ut om du tittar framåt i tiden? Nej, fråga mig inte om det. Jag tittar aldrig framåt. Det förflutna existerar, framtiden är en chimär. Är det så? Ja. Johannes då, när du tänker på framtiden, hur tänker du då? Jag har jobbat ganska konkret liksom, med klimat och miljö, så det behöver inte vara så otroligt radikalt. Det kan vara ett samhälle som inte förbränner fossila bränslen, eller Lund får ett pris som världens mest gångvänliga stad. Hur skulle Lund se ut då? Liksom? Och är det inte det redan? Förlåt, vad sa du, Lena? Är det inte det redan? Nej, det är en cykelstad. Det är jävligt svårt att köra bil här. Det har vi lyckats med. Ja, man blir överkörd av en cykel. Men vad åstadkommer du då genom att ställa de frågorna? Tänk om Lund blir världens bästa cykelstad, eller tänk ett samhälle utan fossila bränslen. Vad sätter du igång för någonting, tror du? Men vi ska göra det. På Kulturnatten så ska vi ha ett fiktivt föredrag där Lund har fått ett pris för världens mest gångvänliga stad. Och en tjänsteman får berätta hur det gick till och spela upp ett litet drama. Liksom. Så då kan man gå
känna in sig hur det skulle vara. Liksom. Så vi håller på med medborgarworkshops nu under och funderar hur det skulle se ut i centrum, hur det organiseras och så. Så det är ju inte världens utopi, men det är ett sätt att liksom vrida lite på vad är det att leva i en sån stad? Vad gör människor? Vilka rör sig? Vad är hinder? Vad är möjligheter? Hur skulle det kunna vara annorlunda? Liksom? Det är ju inte superradikalt, men allt utopiskt tänkande måste inte vara ett klasslöst samhälle. Så vi kan ju börja med att hantera några av de enkla problem vi har. Liksom. Men jag ställer samma fråga till dig, Nina. Om du får liksom drömma framåt, ett bättre samhälle? Ja, en annan ekonomi då. Jag tänker att klimathotet är den grejen som vi måste förhålla oss till, och vi måste lägga om hela produktionsapparaten. Så det skulle jag drömma om, och sen så skulle jag önska, fast det här kan gå emot det. Jag skulle önska att vi utvidgade demokratin så att vi också fick någonting att säga till om vad vi som folket, vilken produktion ska vi ägna oss åt? Var ska vi förlägga den produktionen? Alltså att inte bara politisk demokrati utan även ekonomisk demokrati. Men då skulle ju folket kunna bestämma att jag vill helst ha nya mobiltelefoner var 3:e månad i all evinnerlig tid. Så då skulle ju de två utopierna som jag har krocka med varandra. Men jag tror att jag har kommit fram till att jag är i grunden mest demokrat. Alltså då blir det ju lite att vi dör ut. Men, ja. Det är en ganska dyster sammanfattning. Alltså jag säger inte att det blir så, men det skulle kunna bli. Ja. Men då skulle jag nog säga att men då får vi göra det. Jag tycker det verkar så svårt att inte vara demokrat. Alltså vad ska man ha för... Varför skulle någon vara bättre? Alltså nej, jag måste vara demokrat. För det som händer där är när folk börjar önska sig mobiltelefoner var 3:e månad, det är ju då som hemliga polisen uppstår, eller hur? För att kontrollera, eller? Det är det som gör det svårt i den här utopin. Ja, men i den här utopin som vi lever nu så kan vi ju inte sluta vilja ha mobiltelefon var 3:e månad, alltså överfört till allting annat, för då skulle vi få enorma ekonomiska kriser. Vi kan ju inte leva utan att producera och konsumera. Det kan vi, men då, som sagt, då skulle vi få enorma ekonomiska kriser och folk har bostadslån och alltså det går ju inte heller, även om det inte är en hemlig polis, så är det ju en omöjlighet. Mm. Lena Andersson då, hur skulle din utopi se ut? Jag skulle vilja då att gå in i, så att säga, i att vi formar vår karaktär på ett annat sätt, att vi lär oss leva bättre, kanske ha en annan uppfattning om vad livet är. Så att det skulle då vara mer på fostran då, kan man säga. Det skulle då leda till att vi värdesätter kvalitet mycket mer än kvantitet. Jag skulle till exempel inte bli ledsen om de här stora jätteköpladorna med billigt skit försvann. Och ersattes av små butiker där folk är besjälade av det de säljer och där man bryr sig om vad man köper och lagar det kanske. Men i den här men så skulle jag också vilja, vad tror du gör att människor blir mer sådana? Jag menar inte att de blir helt perfekta så, alla längtar efter samma sak eller bildning eller så, men liksom att de sakerna blir attraktivare. Ja, det är det jag undrar över också, vad som skulle göra. För jag är säker på att det skulle vara möjligt, inte för alla, absolut inte. Men en större noggrannhet generellt går att få in i fler. Men hur definierar du att leva bättre då, om du leker med den utopin? Alltså noggrant, uppmärksamt, att just värdesätta kvalitet. Värdehierarki, nu säger jag vad hon menar. Ytligt, djupt, värdigt, ovärdigt. Alltså att man har sådana ord istället för jättemycket eller lite. Alltså kvalitativa ord. Ja, men det är också svårt att hitta bra kläder som sitter bra. Och då hoppas man nästa gång kommer hitta någonting. Man köper liksom 10 byxor för man hoppas att en ska sitta snyggt. Det gör de inte. Så skräddarna ska också vara mer noggranna. Skräddarna ska återkomma. Ja, de första återkommer. Så utopi med skräddare och mer välsittande kläder. Exempelvis bättre mat, man har rutiner så man lagar sin mat och inte äter snabbmat hela tiden. Kvalitet helt enkelt. Kvalitet, ja.
Svante, mycket kort. Jag tror din fråga sätter fingret på en punkt som är egentligen att vi idag i de moderna samhällena, vi har inte den där idén om att vara på väg mot någon utopi eller något bättre. För att det finns inget självklart som är bättre. När man en gång skaffade elektricitet ute på landsbygden, min pappa brukar berätta om när man i Broby i Västgötaslätten på 20-talet införde elektricitet och skaffade telefon och radio och sådär. Då fanns det en sorts självklarhet i att detta var framsteg. Idag finns inte den självklarheten. Det finns kanske unga människor som jublar över den allra senaste iPhonen. Jag är kanske för gammal helt enkelt för att uppleva den glädjen. Men jag tror att även till och med bland de unga så finns det inte den självklarheten i vad som är framsteg eller vad som är ett steg mot en utopi. Vi kom hit för att tala om utopier. Vi landade i någon form av dystopi där utav Svante, tycker jag. Där måste vi tacka er som har följt oss via skärm och tv. Stort tack till Nina Björk, Lena Andersson, Svante Nordin och Johannes Stripple, och tack för att ni tittade.